Ayan, good morning dyan mga labis, mga lalab dyan. So guys, we are on our way to Vesteros. Ay, hindi pala Vesteros guys. Ang pangalan ng area nila Lani Cay ay outside Vesteros yan, Lixta. So today guys ay isi-celebrate namin ang birthday ni Lani Cay. Excited na excited dahil mamimit ko naman guys yung mga anak ko. Sama-sama naman kami lahat. Pero yung panganay nga guys ay hindi maka-attend dahil may sakit din. Hindi pa rin gumaling. Naubos kami lahat na pamilya guys nagkasakit. Except daddy. Siya na siguro ang sunod. Lahat ay nagkasakit. So bago kami papunta ng Vesteros ay dadaan muna kami ng isang grocery dahil ayan, tumawag si Lani Cay. May nakalimutan daw niya bumili guys ng candle para sa cake. Ako hindi pa rin masyado magaling, narinig niyo naman guys sa boses ko. Pero wala na akong lagnat, no fever, ubo na lang guys at saka sipon. Lagi si Melanie naglalaro. Ngayon walang tao. May tao rin guys. May tao rin pala kahit winter. So ayan ang tindahan na pupuntahan ko. Sana mayroon sila. Pero sabi naman ni Melanie, ni Lani Cay, pag wala akong makitang kandila na may 30 na numero 30 guys, so kahit ordinary lang yung kanila. Itong tindahan na ika guys, pagbihira lang kami dito dahil medyo outside na exercise. Hindi naman outside sa sala, pero malayo na sa amin. Ayan guys, daan na tayo sa grocery. Nakita rin akong kandila. Walang pariwang kulay. So ito guys ang binili ko. 3 balik. Ayan guys. 3 at saka 0. So pwede na rin guys. 30. Tanda na ni mami guys. May 30 anyos na yung bunso ko is 30 years old na. Ayan, may bumili rin ako ng sneakers pangpataba. Sabi ko kay daddy na hindi na kami bibili guys ng junk foods dahil siya ay tumaba din. How many kilos you gained daddy? Tumaba din si daddy guys ng mga 2 kilos ata. 2 to 3 kilos. Up to between 2 to 3 kilos guys. If you get this, you will not gain. Pag ganyan daw kainin ko, ayan, hindi ako tataba. Kasi ewan ko guys, basta nitong the whole month of November, grabe pa na yung kain namin ng mga junk foods, candy, chocolate, chips. Ako guys, pwede akong mag-control kasi walang si daddy. Ayan, si daddy talagang mahilig bumili guys. Pag once na kumain si daddy ng chips, natitintal ako guys. Sabi ko nga kay daddy, huwag ka nang bumili kasi siya naman palagi ang nag-grocery. Huwag ka na bumili ng mga junk foods dahil pag bumibili siya guys ng junk foods, ayan, hindi may iwasan na hindi ako makakain ng junk foods guys. Pero ngayon, ako ang pumunta sa grocery, ang bumili rin guys ng sneakers. Parang dalawa atang chocolate dito, so maghahati kami ni daddy. Mag-sharing kami ni daddy ng chocolate. Yeah, kain tayo guys. One for you. Dalawa pala ang laman nitong isang alas 12 na. Tapos mag-ano pa kami ng lumpia, mag-roll pa kami ng lumpia. Pero yung pansit, dalawang tahi ay tapos ko na. Pero yung lumpia, doon namin i-roll kina Melanie. Tinada ko lang yung mga ingredients. Tapos ang party guys, mag-start yung alas 4.
So, ayan mga lalab, andito na tayo kina Lani Kay at Melanie. At ito ang nadatnan ko guys, inaayusan niya si Melanie. Nauna pa guys si Melanie kaysa celebrant magbihis. Pero hindi pa nga pwede magbihis ang celebrant guys dahil gagawa pa kami, magro-roll pa kami ng lumpia mamaya. Oj, från pappa och Melanie. Så vi har jobbat med den i lite över 2 timmar. Det är därför jag ser ut som jag gör. Hade jag vetat om att det skulle ta så lång tid, mamma. Hade vi inte börjat med det nu, kan jag säga dig. Men jag kan börja göra broliking. Nej, ät först. Ta macka. Ja, men jag menar som jag behöver inte vänta tills du är klar med det, annars blir jag stressad. Eller hur? Wow. That's my beautiful granddaughter, and her name is Santa Maria. What's your name? Melanie. Okay. Wow, this one is nice, Melanie. Det är jättefina kofta hon har. Ja, jättefint. Mm. Den där byxan är så häftigt tycker jag. Du har faktiskt smak, Melanie. Du vet hur man klär då? Jag försöker må på det. Kolla. Jättefint King gjorde du det. Men okej, ska vi bara... Här ligger det. Det är video. Det är så konstigt! Nej, men det är jättebra med video, det är för att jag kan redigera den. Kan man ta en kall och skriva? Jag bara vill att jag ska göra någonting. Ayan ang celebrant namin, buntis. Side view buntis. Side view buntis. Den rumpan och den magen där. Kadoff. Sputta ut också. Putta ut. Så att ja, man får röra om lite. Så har man det för högt och den börjar på lite kallt. Ja, det vill man ju inte med räkorna och grejer. Han är lite ljummen så att den kommer sakta men säkert. Ja, precis så. Ayan, ang unang dumating namin ay ang youngest naming anak na lalaki. Hello. We are all in black. Hey, gumana. Hey. Baru ulit po trip pa rin yan. Yan pala, Alex. Lilla tjejen. Hur mår du? Mår du bra, Alex? Ja, mår du? Nej. Ni kunde inte hitta något sämre än det här. Kunde ni hitta något sämre än blomvåren? Jättefint. Men gud mamma, kan du inte få en selfie med mig? Kolla. Ja, just det. Mamma, kan du inte få en selfie på mig med den här?
Ska du ställa dig vid birthday-placet där inne då? Ja, såklart. Vill du ta en liten selfie med den här? Ska jag sänka ljuset lite på lampan? Ska du göra det? Nej, det låter så känns det lite roligt. Så. I så fall. Ja, men du käkar. Men varför min bild var det inte samma ljus, King? Vissa av mig Är det fint? Ja. Att titta på som video, King. Och sen man kan göra om dem. Wow, den där är jättefint. Barnens avdelning här. Detta Frans. Eller Frans och Ja. Mellanista bara där. Thank you, mommy. En barnbarn som är på gång het då. Ja, vi möter varandra den här två. Ni kan möta det. Bumsam bagay barang. No. Kisira. Hej! Leja på magen! Hej! Ja, såklart. Först det viktigaste. Vad har ni fått träffa dig igen? Åh nej. Det var riktigt. Man ser att ni är nästan på väg ut. För att de hade sjunkit ner nu då. De hade sjunkit ner nu. Ja, den börjar sjunka lite. Ja. Eller hur? Precis. 1,5 månader kvar. Ja, du menar det. När är du beräknad? 20 januari. Det är snart. Ja. Och vi ljuger bara imorgon så kan man ju komma tidigare. Är du klar med namnet? Så fram. Nej, det tar vi inte. Nej, vi vet inte. Men vi tror